Alltså är det någon mer som har desync hela tiden eller? Ja, den är röd. Men det verkar ju funka bra ändå. Du, din nya garderobserver verkar inte... Fast den är inte i garderoben, den är i mitt vardagsrum. Det är jag som är i garderoben. Dessutom så har du helt rätt, den låter som ett jävla monster. Jag stänger av den, jag håller bara den igång med armen. Jag håller på att ta ut den. Shit! Oj. Shit, we got a man down! Det är ju bättre för er. När ni har fiender runt det. Vad fan är det? Min bästa medic trucken hittills. Alltså han var helt sinnessjuk alltså. Ja, den är där nu. Ja, vi märkte det. Han kör. Ja, nu kör han iväg.